Men har du besökt nu? Hej! Mitt i vårat snack. Sorry. Sorry. Ah, you're from the United States. Nej, det får jag säga. Men det lät kul. Nej, folk, sorry. Här har vi någon som har kollat upp årets Sverige, viol. Visste det fint? För det är det faktiskt. Lilac. Ja, det vet vi. Mm, det visste ni såklart. Mm. Det visste inte jag. Jag tycker svart alltid har varit en bra färg. Och den fungerar igen. Svart är också bra. Varför ändrar vinnaren koncept? Vad heter du, stilsäkra människa? Vad heter Nadja. Du? Nadja. Hiltinen. 22 år gammal. Bor i Järfälla. Med mina tre bröder och min mor. Okej. Okay. Mm. Du, vad kommer du sjunga för någonting? If I ain't got you, Alicia Keys. Fantastiskt. Some people live for their fortune. Some people live just for their fame. Mm. Some people live for their power. Some people live just to play the game. Some people want it all, but I don't want nothing at all. If it ain't you, baby, if I ain't got you with me, babe. Some people want diamond rings, and some just want everything. But everything means nothing if I ain't got you. Vi är lite tränade, att höra ganska fort. Även om det är nervositet och man kommer alltså, så hör vi om det finns där eller inte, om vi vill höra mer eller inte. Jag måste vara lite tuff och säga att jag tror inte, jag gör inte i alla fall. Jag behöver inte höra något mer. Jag hörde faktiskt att det inte räckte. Nej. Okay. Det är hem och öva. Det är ett nej för mig. Okej. Okay. Ja. Mm. Ja, det fångar inte mitt intresse heller. Okej. Okay. Tack för att du kom. Det ska jag. Tack. Hej. Tack.